Välkomna till Sveriges snabbaste på YouTube. Det här är en kanal för dig som älskar att köra bana och som vill följa de som verkligen är mest inördade och som kör de snabbaste varvtiderna på Sveriges olika banor. Idag har vi ett gäng med nyheter. Det är bara en vecka kvar till Time Attack premiär på Ring Knutstorp 1-2 maj. Ett event som är kraftigt begränsat på grund av covid-19. Och det kan ni läsa mer om på vår hemsida om hur vi jobbar med det. Men vi ser ut att få ett jäkligt spännande startfält. Och mycket av veckans TA-blänkare som vi kommer till kommer att avslöja en hel del av det. Men en första nyhet som är rätt så rolig är att det här racet, eftersom det inte är någon publik som är tillåten, det är inga anhöriga som är tillåtna, det är bara de tävlande och deras teamkamrater och våra funktionärer som får vara på eventet. Då ställer SLC med Fredrik Skoghag upp med en riktigt schysst livestreaming. Så loppet kommer livestreamas med ett gäng professionella tv-studiokillar som har jobbat med trav. Så det här är ju perfekt för ni som inte får komma ner dig tyvärr och följa det här. Och vi hoppas att premiärsändningen genererar tillräckligt med intresse för att fortsätta med det hela säsongen. Så att vi kommer att spela in en egen episod om det. Men jag tänkte bara att vi skulle ringa någon som kommer vara med och vara lite profil i den här sändningen. Tjena, det här är Camo. Jag har ju tidigare kört i serien. Jag driver även en podcast och har nu fått äran att vara kommentator på racen. Det är då i kombination med att jag kommer köra mina pass i Pro det här året också. Det kommer bli en spännande uppgift och nu när SLC har steppat upp gamet med en massa fina in-car-kameror och även en riktigt professionell tv-sändning så ja, då får jag vara med och snacka lite skit också tillsammans med min sidekick Anton. Så hoppas jag på att det här blir en riktigt bra tv-sändning och att vi kan kick-ass helt enkelt. Och glöm inte att subscriba här nu på Sveriges snabbaste på YouTube. Mickes kanal som han driver där vi kommer då ha dels de här sändningarna och lite annat roligt material från alla racen. Och det som gäller är startdatum nästa lördag, den 2 maj. Då är det race på gång. Vi vill passa på också att ge en liten tribute till någon som lämnade oss för ett år sedan i sviten av en hjärnblödning, Mikael Pettersson. En Time Attack-förare som har varit med och kört sedan 2015, vann faktiskt sin klass Club Challenge det året med en Audi TT. Och sen hoppade över till en Audi R8 GT i Pro Street. Vi kommer att på, när du ser det här, på måndag den 27 att visa ett program som är tillägnat till honom. Och då kommer vi ringa lite folk och även läsa lite hälsningar som folk har lagt upp. Och vi vill som sagt lyfta minnet av den här fantastiska personen. Ja, en liten blänkare om våra Time Attack tips. Det här är något som alla kan vara med i. Och man går helt enkelt in och tippar, ja, vilka tror jag blir snabbast i varje klass. Eller snabbast av vissa battles head to head. Och det hittar du väldigt enkelt på timeattacknu.se/ta-tipset. Så bara in och gör den sign-upen. Vad som är lite roligt med det här är att det här är något som kommer pågå hela sommaren. Alltså varje tävling är att man får tippa och man samlar på sig de här poängen för varje rätt man får. Och man får även räkna bort sitt sämsta resultat. Så att in bara och gör som en kul grej. Gissa hej vilt, kolla på bilderna, jämför varvtider, läs på om förarna och lämna in ditt tips så vi får snurr på det här roliga TA-tipset. Något som blivit en grej bland våra veteraner i serien är ju att samla på besiktningsmärken. Och vi hade ju besiktningsmärken som varje år ändrade liten design. Och så har ju vissa gjort det av en grej och samla på de här i vindrutan. Lite av, vad ska man kalla det för? Lite veteranstatus och har många sådana klistermärken. Så i år så har vi faktiskt tagit fram en nyare, snyggare design. Då har vi satt dit en förare lite i bakgrunden på varje dekal. Och det vi önskar ifrån dig nu är gärna att ni lägger upp bild som är färsk på eran bil som har de här dekalerna. Tagga in hashtag veckans TA på de bilderna. Och såklart, gör det på alla era bilder som ni vill att vi tar upp. Med bara en vecka till premiär som sagt så är Ring Knutstorp fullt. Det är tyvärr fullt. Det kanske blir några avbokningar under kommande vecka. Så kontakta oss i så fall så kanske ni kan vara på en reservlista. All right, nu ska vi kolla vad veckans TA-hashtaggen har gett oss för någonting. Vi kan börja här med Kjelle Zetterströms Club Challenge Honda Prelude.
Här kan vi verkligen snacka om en sån här hemsnickrad, ska inte säga budgetbil, men någonting som bara är så här lagom med allting. Och nu har han faktiskt turbokonverterat den här och ska göra en full satsning i Club Challenge. Så att, kul att ha dig tillbaka, Kjelle. Martin Söderberg har ju gjort ganska bra avtryck i proklassen med sin BMW E36. Han var ju på gång förra året, hade lite av prognos att kunna plocka en pallplats totalt i serien, men kraschade. Så det blev ingenting av det, istället blev han årets bad luck. Och ett sämre pris än han året innan vann årets nykomling. Men han är på gång och han har fixat mer grejer. Ni följer hans Instagram enligt nedan och då kan ni se allt han pysslar med. Han har en prognos och vi hoppas han får ihop det till att vara med redan på Kinnekulle och hoppa in med bilen. Det sägs att han försöker att utveckla den till nästa nivå och att det här året mest är ett test, men självklart kommer det här vara en av Sveriges snabbaste BMW överlag på R-däck. Och på tal om BMW, han som förmodligen är på vissa banor den snabbaste BMWn på R-däck i Sverige är Joakim Birgersson. Det här är en riktig Iceman i både personlighet och förarkunskaper. Men han har byggt på sin BMW ett tag nu och är fortfarande osäker på vad han ska köra. Han har köpt en ny leksak, ser vi här, en crosskart som han håller uppe förarträningen med. Men vi hoppas att han bygger ihop sin BMW och att vi får se honom också under säsongen här i Pro, som alltså samlar Sveriges snabbaste bilar på R-däck. Så på tal om Pro, då kommer vi över till Oskar Löfqvist. Det här är ju hans debutsäsong i full serie med oss. Och han har anmält sig med 991 generation 2 GT3 RS. Och han har gjort, jag tror att han har gjort allt som går att göra med de här bilarna. Och han har även beställt Cup 2 R-däck för att köra i Pro. Och kollar man på hans inofficiella tid för Shakedown på Gelleråsen, så är det nog många som i Pro börjar undra, fan, ska en fabriksbil slå oss verkligen? Så att Oskar ser ruggigt snabb ut, men man ska komma ihåg att det där är hans hemmabana också. Men det ska bli roligt att se Oskar och hans teamkamrat Jonny Elfolk på Knutstorp. Jonny har faktiskt, det blir ingen Ferrari för honom, han har fortfarande inte fått ihop det med sina bromsar eller vad det var. Utan han har köpt Levin Racings 991 GT3. Två supersportbilar på Cup 2 R-däck mot de värsta tuningbilarna i Sverige på R-däck. Plus att du har Gråbergs Viper där. Det kommer bli en jäkligt kul fight i Pro om pallplatserna. En klass neråt så har vi Pro Street, supersportbilar och även en hel del tuningbilar. Bim Dawson är en ny tjej i klassen som har anmält sig med en ny gammal bil. Det är nämligen en Subaru Impreza som Tommy Karlsson körde, Jap Tuning. Och de har gjort om den helt. Bim och hennes pappa, som är en väldigt erfaren rallyförare, har gjort om allt, säger de, på bilen. Och de har nu anmält sig till Pro Street, full säsong, premiär här på Knutan. Och bland annat stöd av EB Auto och Opus Bilprovning där Bim jobbar. Så kul att se en tjej som satsar i högsta klassen. Där kan vi också nämna att Sofia, Corvette Sofia, är tillbaka med sin ZR1 i Pro Street också. Så att, ja, blir de vänner eller rivaler? En till nykomling som har taggat in sig här är Simon Sköld. Och kanske har du känt igen namnet. Om du gillar till exempel MMA så är han en duktig fighter och fightats mycket i Sverige. Han är också föreläsare, personlig tränare, mångsysslare och även bilhandlare. Han har inte avslöjat officiellt på den här bilden vad han har köpt för någonting. Men går ni och följer han i hans kanal så ser ni säkert vad det är för någonting. Han kör i Club Challenge hela säsongen. Och han har även tagit med sig en teamkamrat till Pro Street som heter Mikael Törnblom. Vi tänkte faktiskt lyfta fram en förare i klubb nu när vi nästan går igenom alla klasserna. Och det är Johan Palmqvist. Men grejen är att, har han en till BMW? Ja, kolla här. Det här är ett klipp som spelades upp i Bilsports livesändning från långfredagen. Där han avslöjade att han har redan, innan han ens börjat säsongen med sin E46 MT som ska köra i klubb, så har han köpt ett vapen som han ska köra med i Pro Street. Som har typ allt lullul han har önskat sig, han kunde låta bli att köpa den. Jag tror han köpte den av Autorismo i Gävle, Mattias Klaus. Och som sagt, jättefin bil. Och gå in och kolla för hela det här klippet. Han har det i sin kanal. Vad fan är det som mässar jag till? Du spelar in, eller?
Robin Jonasson på Elite Projects. Han som har den där Porsche 918 Monster Unlimited-bilen och bygger sjukt fina kolfibergrejer. Då kan jag faktiskt få bekräfta att han kommer att delta i 2 race i år. Och dessutom kommer en kund till han, som tydligen har någon herrjösses Porsche Cup-bil med turbomotor, att vara med på hela säsongen utom på Gelleråsen. Och Elite Project kliver också in som en partner i serien. Så att, kul! Välkommen in i serien Robin och Elite Projects. Och med tanke på att skåningarna har lite hemmaplan där så får väl alla Unlimited se upp nu. Som de flesta vet så har vi alltid väldigt duktiga seriefotografer egna på plats. Förra året hade vi Jimmy Roth hela serien och vi hade även Anders Karlsson, Apex Foto. Och även Henrik Lindqvist hoppade in. Och sen har vi jättemycket duktiga frilansare. Så att på vår Facebook så har ni på under Photos 1 miljon bilder. Det är säkert 1 miljon, eller? 2 miljoner bilder. Och vi ville bara uppmärksamma här med en kul grej med att Anders slår upp ett foto, Apex-foto, följer han gärna på Instagram, som Global Time Attack. Det är alltså en av serierna i USA har uppmärksammat. Och det är alltid kul att våra snygga bilder blir uppmärksammade. Och det är ett plus som ni före ska ha i åtanke när ni kör på våra event. Att sannolikt så kommer er bil att fångas på bästa möjliga sätt. Sist ut i veckans TA är Jimmy Skog. Faktum är att det här är någon som vann förra året i den bilsport hon tävlade i. Och hon har signat upp sig för Club Challenge i år med sin Audi TT RS. Hon har lagt ut en liten blänkare med hennes 2 partners, Turshine, som gör bra produkter för rekon och tvätt. Man har sett det bland många bilnördar. Verkar ha lyckats bra där, ett svenskt varumärke. Liksom hennes däcksponsor, rdäck.se. Och det som jag tycker är intressant, jag är lite nördig när det kommer till däckval, är att hon har valt Toyos R88R. Det är ett däck man faktiskt inte ser så ofta, så att vi får väl se om Jinny lyckas prestera bra med de här däcken. Annars är ju annars Pirelli Trofeo väldigt populära, Trofeo R, eller Yokohamas 052R i just Club Challenge. Det var allt för den här veckan och till sist, det här pliktskyldiga, men gillar ni vårt innehåll så gå in och hjälp oss att utveckla kanalen. Du kan gå in på www.sverigesnabbaste.se och fylla i en ganska djupgående marknadsundersökning där du kan betygsätta förslag på innehåll vi vill skapa och lämna feedback. Men framförallt, prenumerera på kanalen, dela innehållet och glöm inte också lägga på alla aktiveringar så ni får någonting nytt när det kommer ifrån oss. Så att nu kommer vi signa off här. På måndag kommer vi hylla Mikael Pettersson. Sen är det ett race och premiär och då är det livesändning som gäller. Och ni kan redan nu, det här är en jättebra länk att hålla reda på, timeattacknu.se/live. Där har ni redan nu tidsscheman, ni har sign up, ni kommer att få vart livesändningen går, vart man får live-tider och resultat som anslås, en liten logg med nyheter. Kom ihåg att ha den här länken till hands nu när vi den 1 och 2 maj kör premiär på Ring Knutstorp. Ha det så bra, vi ses!